Hej allihopa och välkomna till en ny video. Den här videon kommer bli en väldigt kort video för jag är sugen på att starta en ny serie och jag tänkte bara kolla vad ni vill se. Så en sak som jag funderar lite på är att skapa en serie i en studentlivsserie eller typ en kändislivsserie. Det är mest de två som jag tänker på, men jag tänker att jag vill höra era önskemål också. Så jag tänker att jag kommer lägga in en liten sån här omröstning där jag skriver några alternativ. Om ni vill se något annat alternativ som inte finns med så kan ni jättegärna skriva det i kommentarerna. En tredje challenge som också skulle vara kul, eller en tredje serie, är typ att köra Black Widow Challenge. Och om ni inte vet vad det är så går det ut på att man är en sim och så ska man typ gifta sig med andra simmar som man dödar. Det är väl stort sett det går ut på och man får väl typ mer och mer pengar så till slut kommer simmen vara jätterik. Så det skulle vara kul att göra en sån serie också. Man skulle kunna göra lite så här rags to riches genom att man gifter sig med en massa simmar och dödar dem och blir rikare och rikare. Det hade varit ganska kul. Man skulle också kunna kombinera olika serier. Man skulle kunna göra en studentlivsserie där simmen kanske vill bli kändis eller någonting så att den går, ja men att den pluggar något sånt område som den kan fortsätta jobba med sen och bli känd. Man skulle kunna kombinera de två, man skulle också kunna kombinera Black Widow med typ den här kändisliv. Ja, och det finns väl oändliga olika kombinationer man skulle kunna göra med andra serier och sånt där också. Så därför skulle det vara väldigt kul att veta vad ni helst vill se av allt. För jag känner i alla fall att jag saknar att ha en till serie. Jag har ju 100 BB Challenge, men sen... Och så har jag några andra videor eller serier som jag har startat men inte riktigt avslutat. Men jag känner nu att jag vill påbörja en ny. Ni skulle också kunna få rösta här på vilken stad ni helst, eller vilken värld ni helst vill att jag skulle bo i min nya serie. Och vilken värld jag vill bo i, det kommer ju bero lite på... Vad heter det? Vilken sorts serie jag kör, tror jag. Men jag tänker jag kan lägga in några alternativ här så att ni kan rösta om det också. Och jag tror inte att alla alternativ på Sims världar får plats, men jag tänker jag kan väl lägga in några av dem som jag känner att jag helst skulle vilja spela i, så kan ni få rösta mellan dem också. Och slutligen så kan ni också få rösta på om ni helst vill att jag spelar en challenge eller att jag bara spelar vanligt. Och med det så menar jag att om jag spelar en challenge att jag har vissa mål och så under seriens gång. Och om jag spelar valet så är det mer att jag bara spelar typ. Jag skulle kunna spela universitetsliv och inte ha några direkta mål utan bara spela som jag känner för. Jag skulle också kunna spela universitetsliv med någon slags challenge-inriktning. Och jag vet inte riktigt vad det skulle kunna vara. Men jag tänker att det är väl det, de frågorna som jag undrar just nu. Ni kan jättegärna få skriva mer i kommentaren också vad ni vill se. Och jag vet inte om det kommer komma någon mer video så här där jag frågar er frågor. Kanske att jag skriver någon fråga på Instagram. Ni kan följa min Instagram, ni hittar den längre ner ifall att jag får för mig att uppdatera er. Just nu så vet jag inte exakt vad jag vill göra. Det beror lite på också vad ni svarar i den här videon. Men jag blir faktiskt lite taggad nu på att spela någon sån här... Att jag spelar universitetsliv, ja men universitetsliv och kändisliv lite kombinerat. Det skulle faktiskt vara väldigt roligt, tycker jag. Men ja, som sagt i alla fall, skriv jättegärna ner i kommentarerna vad ni helst vill se. Så får vi helt enkelt se vad det blir för serien. Ni kan skriva tips om någonting helt annat också som jag inte har pratat om. Det kan vara någon jätterolig challenge som finns som jag inte har upptäckt än, helt enkelt. Men jag hoppas i alla fall att ni har gillat den här videon, så ses vi snart igen. Hej då!